Området om statistik ska vi starta upp med ett litet avsnitt om film om frekvenstabell. Och det är ju så att när det är statistik då samlar man in information på något sätt. Det, till exempel kan det vara att man kollar färg på bilar eller frågar vilken ålder eller hur många tv-apparater man har hemma eller vad som helst. Och ofta så pratar man ju med ganska många personer och då vill man ju sammanställa det på något vis. Till exempel har jag kollat hur gamla elever är i en speciell klass. Och då har jag skrivit upp alla åldrar här. 18, 19, 17 och så vidare. Det här är inte så överskådligt. Utan det man kan göra då till att börja med, det är att göra en frekvenstabell. För att kunna se lite bättre vad det handlar om det här. Och en frekvenstabell, det är frekvens, det handlar om antal. Man vill på ett överskådligt sätt kunna se hur många som är av en viss ålder. Så då ska vi göra en tabell här. Jag skriver ålder och jag skriver frekvens. Så det första vi gör då är att kolla vilka åldrar finns det här. Och det finns 17, 18, 19 och 20. Det är de olika som finns. Då skriver vi det här. Ska vi inte ha vitt, vi ska ha svart. 17. 18. 19. Och 20. Sen börjar vi kolla, hur många är det som är 17? Kan vi stryka dem eftersom. 1, 2, 3. 3 stycken som är 17. Då skriver det här. För frekvens som sagt är antal. Det är 3 stycken som är 17 år. Så gör vi likadant med 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stycken. Och 19. 1, 2, 3, 4 och 5. Och 20-åringar har vi 1 och 2 stycken. Så nu har vi gjort frekvenstabellen nästan klar. För det man brukar göra i slutet också är att man summerar. Så att man vet hur många var det som gick i klassen. Och då lägger man ihop de här. Man skulle kunna räkna de här också om man vill. Alternativt räkna här. 3, 16 är 19, 24, 26. Så nu har vi svarat på både fråga A och B här. Vi har gjort en frekvenstabell med ålder och med frekvens. Hur många som är av en viss ålder. Och vi har svarat på hur många elever går i klassen. Jo, det är 26 stycken. Sen ska vi göra en ytterligare sak med den här datamängden också. Vi ska beräkna relativa frekvensen för de olika åldrarna. Och relativ frekvens, det är procent. Hur många procent är 17 år? Hur många procent är 18 år? Och så vidare. Så då fortsätter vi på tabellen som vi gjorde här. Med ålder, frekvens och så lägger vi till en kolumn till med relativ frekvens. Och då vet vi att det är 3 stycken 17-åringar av totalt 26. Och procenträkning kan vi nu dela till det hela. Så 3 delat i 26. Och här brukar man ofta avrunda. Men vi börjar med att ta fram en miniräknare så vi kan räkna. Så lägger vi den här på sidan. 3 delat i 26. Och nu skriver jag inte decimalformen här utan jag skriver procent direkt. Så det är ungefär 11,5%. Och sen ska vi ta 16 delat i 26. Delat till 26. procent. Och så ska vi ta, nu blev det lite trångt med plats här. 5 delat till 26 och vi ska ta 2 delat till 26. Så 5 delat till 26. Två.
Och 2 delat till 26. 7,7%. Och då skulle vi kunna summera här också. För här borde det ju bli 100%. Nu är det inte säkert att det stämmer alldeles. För det kan vara avrundningar som gör det. 5, 5, 10, 12, 19. 1 i mitten, 2, 3. 12, 9. Så det blir 99,9% här. Men som sagt så kan det bli, det ska bli så nära 100 som möjligt. Så det kan vi lämna där hem. Sista frågan. Vad är genomsnittsåldern i klassen? Det här är en lite knivigare fråga. Därför att man kan inte ta som man kanske skulle tänka sig att 17 plus 18 plus 19 plus 20 och sen dela i 4. Därför att det spelar ju roll hur många det är av varje sort. Så det man måste göra här är att säga att okej, det är 3 stycken 17-åringar. 3 gånger 17. Så här många år är de tillsammans. Plus vi har 16 18-åringar. 16 gånger 18 plus 5 gånger 90 plus 5 gånger 19 plus 2 gånger 20. Och sen ska det delas i hur många elever det fanns i klassen. Och det var 26. Den här räknaren som jag har här, den funkar inte så. Den är inte så duktig på att skilja på gånger och plus. Så jag tar det här på min räknare istället. 18 plus 5 gånger 19 plus 2 gånger 20 är lika med delat i 26. Och då får jag ungefär 18,2. Och då kan vi kolla, är det här rimligt att det ska vara här någonstans? 18,2. Ja, det måste ju åtminstone vara mellan 17 och 20. Det är ju solklart. Och mer då? Ja, vi har ju lite övervikt åt det där hållet, så det borde ju bli 18,5 är ju mitten. Men det är ju fler som ligger under än över. 18,2, ja, det borde kunna stämma.